just nu har jag faktiskt bokstavligt talat ingen aning om jag springer hemåt eller springer helt fel håll. All right, då kör vi. Jag tänkte jag försöker, om det går, prata. Men jag springer här mellan kottar och tallar. Och presentera idén om det här. Och lite vem jag är. Och ni som har följt tidiga utmaningar har sett att 2018 sprang jag ett fjällultramaraton på strax över maratondistans. 2019 gjorde jag 10 000 strikta kins på 29 dagar. Och 2020 gjorde jag en CrossFit Murph med viktväst om dagen i 30 dagar. Och 2021 års utmaning kommer tillbaka till löpning. Jag har alltså anmält mig till Black River Run i Västerås som går i mitten av september, 18 tror jag. Och idén är att fullfölja ett komplett 100 mile race, vilket är då 161 kilometer. Så 30 dagar. Tanken är att lägga upp kanske 2 videos i veckan nu fram till loppet för att dela med mig av hur jag tränar, motgångar, framsteg, idéer och kanske inspirera någon att börja träna. Målet är gött helt enkelt. Idag är en teknisk terräng. Jag sprang ut rakt ut i skogen. Ja, ni ser här. Är det en väg och lite grejer. Fan, ska jag springa ut? Ja, det ska jag. Ni ser det här va? Det går någon jävla stig rakt in i skogen här. Där, dit ska jag till. Ja. Så jag tänkte, vi kör. Jag filmar, jag springer. Pratar lite omkring. Har du någon fråga? Är du varmt välkommen att ställa den? Det är fan, jag sprang fel nu. Det är lite dumt. Jag har en lunch på 50 minuter som jag ska på. Och det är ungefär 8 kilometer bara hem. Jag har inte tid att komma sent. Vi får se. Vi kör vidare. Hej då!